Men hallå där, Spooky Army. Välkomna till sjuk video här hemma hos oss igen. Sinnessjuk video. Kan ni höra mig? Olof, kan du ha hallit för skitmycket? Idag ska vi göra Luis Suarez. Trubbigare utmaning, hörni. Luis Suarez preftman ska vi göra, hörni. Det här kortet, det är rätt så bra. Så här kommer mitt lag se ut. Jag ska Iniesta i målsättningarna. Och i målsättningarna också. Och sen ska jag skratta Fernando Hierro och Arkansas. Så jag kommer inte använda mitt mainlag. Det är därför jag kommer ändå ha råd. Jag kommer till slut ha råd med de här spelarna. Jag kommer inte använda mitt mainlag till jag har fått både Iniesta och Fernando Hierro. Så därför kommer jag använda avstående lag till jag inte behöver det längre liksom. Så det kommer vara helt sjukt nice. Jag har inte så jäkla mycket till att förklara allting. Olof, här gick ner på 3 minuter. Jag hoppas verkligen jag hinner. Den kommer jag inte hinna till nästa, så det skulle vara så jävla säll. Kolla. Jag gick ner så mycket. Oh. Yes, jag gick ner. Men det är det, så jag har bara några spelare kvar som jag ska köpa. Kan man paxa en tradeball? Ja, det är den. Nice. Vad kan det vara kvar för? Han gick för 25k, Olof. Nej, det gjorde han inte alls. Han gick för skitmycket för mig. Jesus. Okej, okay, jag gick 15k. Och vad jag sa, jag köpte Asplupet för mycket mindre. Köp han. Jag vet inte om jag kan det. Nej! Ja! Lite snart med honom. Sista kortet! Ja, köp honom. Där, Aspilicueta. Vad ska den lämna i? Jo, kemin funkar då. Okej, så Aspilicueta kör. Är det racing nu? Nu lämnar jag den här pisskåren. Bort, Marek. Grattis. Funkar den här 84? Det är skitbra, Max. Det är 12 kort. 12 sessioner. Det funkar med... Ja, just det. Det funkar med 84. Ja, det är klart. Så varför? Men vänta, funkar den med 83? Ja. Det funkar med en 83. Jag kan sätta in Rodrigo för full kemi då. Ja, det får jag. Okej, okay, så Rodrigo kommer vi köpa där. Bort med dig. Kan man inte sälja dem? Nej, det är untradeable. Är det untradeable? Ja, det är det. Jag bara, oh, och så bara, nej! Okej. Okay. Jag måste bara sälja min spelare. Då klarar jag. Nej, det är handelsbarat. Jag måste bara sälja Nigga. Jag måste bara sälja Nigga om man vill sälja. Nigga. Om man säljer han, när kan du göra? Jo, jag kan sälja Linde då. Ja, gör. Och Lucas Shaw. Om jag säljer Lindelöf, han går för Quickset, va? Eller? Han går för Quickset. Ja, han går för Quickset. Han får bli ett dåligt lag så länge till spelöningen om man inte spelar om. Så vi Quicksetar Lindelöf. Och sen ska vi leta efter... Ja, just det, fan, han är ju... Olof, kolla mitt noobiga lag tills... Olof, kolla mitt nubiga lag tills jag får dem där. Åh, helvete. Alltså, ja, det funkar. Men jag kommer få 200k. Nu blir Afri Guzman tillbaks här. Ja. Sen blir det ju Areola för Ilan Terstegen. Så det blir ju ett bra lag. Till slut. Nej. Du har sån otur för ekelage. Jag pallar inte med alltså din otur. Men jag kan sälja några kort om inklubbar, va? Men jag vill inte gå in på truppen. Kan man sälja... Om man går till positionen här kan jag inte göra. Om man går till... Så här är det ju inte alls. Jag är så fel. Här är jag mig själv.
Ja. Så, och sen måste man. Jag vet att de här är det som tyvärr. Så Kiv är inte sämre än att jag då. Men det är väl att det är sämre. Västra måste man fan säga om jag ska få man. C-7K. Sen är det bara värd för 2 och 9. Någon säljer. Jag kan få för 1 och 5. Jag kan få för 1 och 5. Jag kan få för 1 och 5. Nej, fuck. Vad du säger. Sen är du diskar. Vad kan du så? Det här kortet, det kommer alltid upp. Skål på dig, man. Där fick jag skåla, skål dig. Det står på dig, man. Goda. Sen är det skål på dig. Man behöver oss igen i bakgrunden. Vad? Discard på dig, man. Discard på dig. Ja, men jag, min fucking, vad heter det? Min nigga vägde ska säljas. Min nigga och David Villa. Okej, jag kommer ha 20k. Jag vet inte hur mycket jag har på för. Fan, vad håller vi köpa Raul Albiol? Jag får lite arg, märker jag. Bå! Bra, jag ja. Åh, köp ett lyckades. Så nu behöver vi köpa Rodrigo och vänsterbacken. Det skulle vara för... Nej, Olof, vad gjorde du här? Va? Oj, jag lämnar in dem i min andra. Ah. Ja, det är själv Martinez, Alonso och Otamendi. Kan jag lämna in dem här? Otamendi eller? Mm. Det skulle vara ifall jag är så här, ifall jag lämnar in Vela. Fan, det skulle vara så nice ifall jag lyckades lämna in King också. Men det är bara... då fuckas kemin om man säger så. Fuck. Eller vänta, jag behöver bara 70 kemin. Kan jag klara det på något sätt? Vem var det på CDM-en, Olof? Va? Vem var det på CDM-en? Sjöven Martins. Ja, vi. Vad ligger vi? Vad fan det vi? Har vi? Eller vänta, jag skulle kunna göra så här. Skulle jag kunna, va? Jo, det måste jag kunna, för att som... Vem var det på VM? Sådär skulle jag kunna göra. Men vem var det på VM? Va? Vem var det på VM? Alonso. Asensio menar. Fan står så. Åh, Esco. Då lämnar jag dock in Vela och Chong. Men det är värt. Vela och Chong. Och sen. Jag lämnar in Vela och Chong för en 91 rated svare, ser ni? Ja, det är fan vart. Chong har spelat 111 matcher, gjort 47 mål. Mycket mindre mål än jag trodde. Mycket mindre matcher. 38 matcher, 24 mål. Vela har faktiskt hyfsat bra för mig. Men det är lugnt. Eller vem lämnar jag in helst? Ah, nej, rating går ner, okej. Olof, jag behöver inte lämna in Eder, så jag får bara lämna in någon bad. Då kan jag sälja Bay. Och sen då kan jag sälja Bay. Så vi listade för marknaden, jag köpte för 21, vi säljer bara för 20. Men det ska vara en sån hög, jag har nog fattat. Eller vi säljer det bara för 19,5. Så att du kan bli såld. 19,75 kan du sälja det bara då. Så att du kan bli såld direkt. Om det här, om Bale inte är såld direkt, snälla. Ja, tack. Och nu köper vi, hörni, den sista spelaren till Luis Suarez. Oj, nu gick in lite fel. Men åh, det går inte att flytta på joysticken. Joysticken. Jag måste sälja någon mer, Olof. Du är lag. Jag ska sälja någon. Man, ändå är så jävlig. Det är Luis Suarez. Det går bli så nass. 85 rate, jag tror. Jag ska sälja Nilsson Semedo också. Grimaldo. Vad går Semedo för 6? Nej, fan inte mycket. Vad var Mendy för? Jag var sån på Gaia, men jag vet inte. Man skulle ha 12, 12, 12, 10, 10, 10.
köpet lyckades. Hörni, vi bara tar och lämnar in. Hej då Sean, hej då Villa. Upsi. Vi lämnar in det där, Spursen. Jag vill inte hämta det paketet nu. Vi tar den här. Här lämnar jag in ännu till SBC-kort. Va? What the fuck? Nej, vänta, va? Min spelare försvann. Ja, det var en spelare som jag... hade på båda. Vänta, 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 vänta. Jag måste bara hitta den här spelaren nu. Rauba, Beol... Nacho Fernandes... Vänta, jag kan spela med 82. Vi köper Nacho då. Och sen... Ja, jag säger några bra spelare. Jag kommer kunna få tillbaka sig alldeles strax. Hej då, Theo Fernandes, Thiago Fernandes, Thiago Mendes. Jag bryr mig inte om vad ni säger i chatten nu. Vi bara lämnar in honom. Hej då. Jag gör min också. Fattar ni mitt? Jag förlorar skit med bara spela, men jag tänker fuck it. Suarez. Men du. Kolla nu alltså. Vill du se det i Japan då? Luis Suarez! Kolla på det här kortet. Det är helt sjukt. Alltså herregud, jag fattar inte vi får det alltså. Vi öppnar packsen nu hörni. Kan vi få någonting bra tillbaka i packsen? Jag är skitdåligt. Kan vi få någonting bra tillbaka i packsen? Jag i båda? Nej, du har inte den. Du har inte lämnat in båda. Jag ska göra den här nu då. Board i första? Nej, det var ingen board. Jag sa inget. Board i första, alla fan. Det ser ut som en board först, men... Vad går Morata för? Inte. Ja, jag får discard ett guldkort. För noll mynt. Hur lyckade man? Kan jag få en board i det här? Det är inte jättebra, Park. Vi lägger från oss kontrollen snabbt. Det är board! Det är ingen walkout. Det är board! Ja, det är ingen walkout. Brasilien, CDM, vem fan är du? Ja, det är Lukas. Aj, shoutout till Karius. Lukas, han står som C också, vad fan. Vad fan är på klur? Hej Lukas, hej! Nordfält oss, ja. Jag fick Nordfält. Och sen jag fick Nordfält. Va? Jag är svenska. Målvakt på Swansea. Det var fan dåligt. Dålig smärkning, det var. Okej, nu vi sitter in Suarez här nu. Fan vad sinnessjukt. Jag har aldrig strax klagat min också. Helt sjukt alltså. Hur mycket går? Ursäkta mig. Va? Kolla! Det här kan inte stämma. Det här kan inte stämma. Det gjorde jag. Jaha, jag hade alltså en cykel. Bara ta in dig. Och där. Är det bak? Skynda oss igen! Här kommer jag att sälja en spel alltså. Jag ska göra det din packlack. Jag har inte vet något lite alltså. Eller vad går det som för? Är det så? Mm. Vänta. Jag ser jävla lyckades snipen, det var ingenting. Jag failade först, men jag lyckades till slut. Är Suarez värd? Så mycket Olof. Ja, det är hemskt såklart. Mycket konstiga kvar. 4 kvar bara. Bara, det ser ut som att man säger att det är lite. Om Asensio han går för så mycket mindre på PS4 än vad jag på Xbox. Jag vet det. Olof, jag kommer sälja många spelare i mitt lag, men jag tänker så här, jag kommer få tillbaks alla. Vad går Fekir för? Va? Vad går Fekir för? Fekir? Jag kommer sälja. Vänner.
Så bara så jag får den svaret så alltså. Ja fan, den där grejen ramlar hela tiden. Hörrni, nu ska jag vet, jag tror inte jag kommer streama, jag ska bara spela lite själv. Jag ska spela med oss, jag ska komma. Ja, men vill du, ska vi inte streama när jag vet att jag kommer klara den? Så jag är nästa, men jag kan hålla på video. Eller? Jag kommer klara den snart. Jag kommer sälja många, men jag kommer köpa tillbaks den biljett och få tillbaks allt i mina belöningar. Ja. Så det är chill. Men vi vet du, vi kommer nog inte streama så mycket, men vi gör den här videon i alla fall, så kommer jag spela och försöka få Iniesta och Fernando Hierro så snabbt som möjligt. Och sen har jag mitt lag. Och jag kommer äga ut alla weekend. Vad? Kommer jag inte detta? Nej, kanske inte jag. Ha det gött hörni, så ses vi.